Maher Al-Khamisi är mitt namn. Kommer från Irak, 31 år gammal idag. Jag lämnade mitt hemland 2005. Då klarade jag gymnasiet och började på högskolan, datakunskap, 1 år, men inte kompletterat på grund av att det var krig och ostabilitet i mitt hemland. Så jag fick lämna Irak mot Syrien i 2005, stannade där 4 år, kom till Sverige 2009. Min familj bodde här då när jag kom, så jag kom direkt till Simrishamn och bodde där 9 månader hos min familj. Jag har bara stannat hemma i 1,5 år när jag kom till Sverige och bara väntat på besked från Migrationsverket om mitt uppehållstillstånd. Den jag fick i juni eller juli 2010. Då började jag kämpa här i Sverige. I mitt hemland så jobbade jag som guldsmed, vilket är väldigt svårt att jobba vidare med här i Sverige, hörde jag när jag kom till Sverige. Så jag har börjat att tänka på annat att göra i Sverige. Det var helt suddigt i början. Det var jättesvårt att komma in i samhället och på arbetsmarknaden när man inte behärskar språket och när man inte känner någon och när det är ett helt annat system. Så det var helt en ny utmaning, tycker jag. Som sagt, när jag fick mitt uppehållstillstånd så jag började kämpa hårt med att lära mig svenska språket. Då tyckte jag att det var som nyckel som man kan öppna dörrar med den nyckeln. Jag började med SFI 2010 och september, sen klarade den efter 6 månader. Och började studera på komvux vidare med tanke på att förbättra svenska kunskaper hela tiden och vara närmare arbetsmarknaden. Och då tänkte jag på att jag måste hitta ett mål här i Sverige när det gäller jobb. Så tänkte jag att först på ekonomi och att jobba som banktjänsteman och studera till det, och sen vissa har tipsat mig att det kan vara svårt att hitta jobb inom det yrkesområdet då. Så jag tänkte på kanske att hitta något annat att göra. En av mina starka egenskaper att vara hjälpsam och hjälpa andra. Så jag tycker mycket om att jobba med människor och träffa nya människor hela tiden, varje dag. Så tänkte jag att jag ska ha någonting med folk att göra, med att träffa folk och med integration att göra, eftersom det var svårt för mig när jag kom till Sverige. Så jag tänkte på att kanske jag delar med mig de här kunskaper som jag har fått till de andra och tipsa de andra och hjälpa de andra att komma in i samhället och på arbetsmarknaden. Men ändå jag accepterade all jobb som jag blivit erbjuden. Till exempel jag har jobbat hos Manpower, bemanningsföretag, parallellt med mina studier på komvux. Då jobbar man varje dag i något ställe. Man blir uthyrd. Och det funkade så här hos Manpower att man får sms på uppdrag om man tackar ja eller nej till jobb. Och då den som fick jobbet, den som svarar snabbast. Och då när jag får sms varje gång från dem så svarar jag ja och sen läser jag klart smset så att jag vill hinna att vara först och ta jobbet utan att veta vad är det för jobb och var är det någonstans. Då hade jag körkort med mig och egen bil. Så jag bara kör och jobbar. Tanken var att jag måste bli närmare arbetsmarknaden och skapa kontakter och referenser och bygga på ett bra CV och
Sen jag har jobbat också på en restaurang som diskare, vilket inte har med människor att göra eller med mitt mål att göra, men ändå som sagt accepterade jag all jobb. Det gjorde mig mycket starkare här i Sverige i början. Jag utvecklade mitt språk mycket bra tyckte jag då när jag jobbade på Manpower och på den här restaurangen. Sen det har bara gått bättre och bättre hela tiden med mig. Det var mycket enkelt att få bostad under 2010, vilket är mycket svårare just nu faktiskt. Körkort har jag hört då när jag kom till Sverige att den är mycket viktigt och hjälper mycket till att man kan få jobb till exempel och göra mycket annat. Så jag har också fått körkort 2011, några månader efter mitt uppehållstillstånd. Sen fick jag min första chans att jobba med min drömsyrke, eller kan man säga. Då var det på Alfa CE i Kristianstad, en kompletterande aktör som jobbar på uppdrag av Arbetsförmedlingen som hjälper nyanlända att komma in i samhället och på arbetsmarknaden. Så jag fick praktisera där i 3 månader på Alfa CE under 2014. Efter det i början av 2015 så fick jag jobb där som lots. Då hjälper man nyanlända som sagt. Sen efter det på Alfa CE har jag fått andra uppdrag att göra, till exempel vuxenutbilda inom ett program som heter grundläggande moduler. Efter det så har jag börjat med en annan roll också på Alfa CE med att träffa arbetsgivare och skaffa kontakter och hjälpa arbetssökande ut i arbete eller praktik. Så hela tiden har varit nya utmaningar i mitt jobb där på Alfa CE. Och som sagt, jag har hela tiden bara accepterat allt. Det vill jag jobba med. Den här tycker jag att den är bra utmaning att ta vidare med mig. Så har jag tänkt hela tiden och kännat på faktiskt. Sen efter 4 års jobb på Alfa CE fick jag jobb här på Folkuniversitetet som jobbcoach. Också med att träffa nya människor varje dag, hjälpa arbetssökande ut i arbete, träffa arbetsgivare, skaffa kontakt med dem, bygga på nätverk till Folkuniversitetet. Allt annat, administrativa arbete, så det har blivit också plus hela tiden med mig. Jag tycker bara för att jag har accepterat allt. Jag har bara tänkt hur jag ska uppnå mitt mål och kämpat för det. Och nu jobbar jag med mitt mål, tycker jag. Under ett tag så har jag också haft 2 jobb samtidigt. När vi tyckte att det var svårt att hitta jobb här i Sverige, så jag och min lillebror har tänkt på att kanske starta eget företag. Och som sagt, när jag har jobbat på en restaurang så jag har lärt mig, det var en pizzeria egentligen, så jag har lärt mig rätt mycket om det yrket. Min bror har också gjort det. Så när vi tyckte att det var svårt att hitta jobb så har vi drivit egen verksamhet, och det är en pizzeria i Everod i 3,5 år. Parallellt med mitt jobb. Så jag har jobbat i 3 år, cirka 16-15 timmar om dagen. Efter mitt jobb så åker jag till Everod och fortsätter jobba, och varje dag, inga helger och ingen semester på ett tag. Och detta har ju också gjort mig väldigt starkare, med bättre ekonomi och bättre erfarenheter och bättre kontakter, och har gjort mig ännu starkare på mitt CV också, att man driver sin egen verksamhet. Också en jättestor utmaning.
med mycket papper och administrativa arbete och att man ska ha jättestort ansvar att ta mot Skatteverket och mot alla andra som man jobbar med. Jag har också upplevt att anställa folk med rekryteringsgrejen och också var inte lätt att hitta rätt personal till min verksamhet och hur det går var det helt så bra utmaning. Men sen till sist man känner sig sliten. Man kan inte fortsätta så hela tiden. Så vi tyckte att det räckte med 3 år, 2 jobb samtidigt, jag och min bror. Så sålde vi verksamheten nyligen faktiskt. Och behåller nog 1 jobb i taket. Tips ifrån vad är det som jag har upplevt här i Sverige. Eller, jag tycker att när någon är ny i ett land så man behöver acceptera nästan allt. För att man blir starkare och starkare hela tiden. Man utvecklar sitt språk, svenska språket till exempel, om man bor i Sverige. Man skapar kontakter som hjälper rätt mycket sen. Och man bygger på ett bra CV, man ska ha referenser. Och det hände mig också när jag skulle ha jobbat här på Folkuniversitetet. Så jag har blivit utvald från cirka 40 sökande för att rätt många här på Folkuniversitetet kände igen mig när jag sökte jobbet här på Folkuniversitetet. Och de kände igen mig från Alfasir. Och de vet hur jag jobbar och hur. Så kontakter hjälper rätt mycket. Ta så mycket jobb ni kan. Allt kan vara bra. Jobb är alltid bra. Och sen man kan inte ta kanske, eller man kan inte uppnå sitt mål så direkt, att hoppa direkt mot sitt mål, utan det finns en väg som man måste gå, som man måste ta, och den vägen är inte lätt alls, men den är helt möjlig. Så ta den vägen ni tycker att den är bra, och man behöver vara tålmodig. Man kan inte bara så uppnå sitt mål direkt. Man behöver inte vara trött efter ett tag, utan man ska kämpa hela tiden, för att det är inte lätt som sagt. Men det är möjligt. Så ta gärna allt möjligt. Steg efter steg uppnår man sitt mål.